Elle va se faire fermeter rude och elle va se fira fermeter B och matet BC. Vad säger den här? Ni ser bilderna där. Malin har handlat några av de frukter som bilden visar. Vad har hon köpt om hon ska betala? Titta på offers. A. Du hade 2 multiplicerat med 5. Därmed 3. Jag ska bara berätta, jag ska inte skriva. 2 stycken som kostar 5 kronor, det måste vara päron. Så 2 stycken päron och ett styck äpple. Det var den som hon köpte. Malin heter hon. B. 2 multiplicerar med 5 adderar med 3. Det betyder att han köpte var 2 stycken. Som ni kan se här, det finns 2 där ute. Han köpte 2 stycken päron och 2 stycken äpple. Det var den som hon köpte. Ja, hon tog 2 var. C. Ser C. Vi har 4, adderar med 7, multiplicerar med 3, adderar med 5. En styck banan har hon köpt. 7 stycken äpple har hon köpt också. Och samt ett päron har hon köpt. Titta det. D. 9 multiplicerar med 4, adderar med 7, multiplicerar med 3 plus 5. Och då 9 stycken bananer köpte hon här. Och sen 7 stycken av äpple och sen 7 stycken av päron har hon köpt här också. Det var det hon köpte.